Hej, hej! Det här är TV-kväll. Vi kör ju ifrån Doha. Det handlar om handbolls-VM och det handlar till viss del om det svenska landslaget som på något vis har cruisat sig fram genom sina tre första matcher. Och jag måste säga att jag tror inte jag har sett ett svenskt landslag efter Bengan Boys som så här enkelt har avfärdat sina första motståndare i ett VM, de första tre motståndarna. Det har ju dessutom varit två hyggliga lag som Island och Tjeckien. Det är ju inte liksom Bahrain och Australien direkt. Och sen är lite sämre motstånd i Algeriet. Imponerande att gå för fullt, ta död på matcherna under de första 10-15 minuterna. Ungefär så som vi alltid imponeras av de riktigt stora lagen som Frankrike och Kroatien och Spanien tidigare har gjort med sina motståndare. Givetvis blev det lite små rubriker så fort man landade då det visade sig att TV4 och Sveriges Television inte har så kallade nyhetsrätt. Det vill säga, vi har inte rätt att visa några bilder ifrån matcherna. Vi får fortfarande göra intervjuer och reportage. Det är sådant som jag och Pelle Nyström gör när vi är på plats här. Det där är ju såklart tråkigt. Vi trodde vi hade köpt dem av Kanal 5 som inte hade rätten att sälja dem. Och när rättighetsinnehavaren som heter Pitch nu vill sälja dem så visar de sig vara väldigt, väldigt dyra. Det där är ingenting som jag har någonting överhuvudtaget med att göra. Jag har aldrig haft heller. Det är långt, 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 långt över mitt stora huvud. Så jag vet inte om det är vad det är för summa det handlar om eller om det verkligen är för dyrt eller inte. Egentligen så spelar det kanske inte så stor roll utan det är bara att acceptera att det är som det är. Och så här är det i tv-världen, det har jag lärt mig efter snart 25 år. Ibland så äger man rättighet till att visa allting och ibland så äger man inga rättigheter alls. Det har till och med hänt för länge sedan att jag fick stå utanför Vångavallen i Trelleborg och knappt fick komma in för att TV4 inte hade så kallad nyhetsrätt som den gången ägdes av SVT. Det som är lite tråkigt här är ju att handbollen, där det internationella förbundet har sålt rättigheterna till Pitch att sälja dem, är den stora förloraren på många olika plan i det här mästerskapet. Ett är ju att det har ju varit ett nästan tragikomiskt alltså handlande inför själva mästerskapet med att man Tyskland fick komma in istället för Australien om när Saudi, eller rätt sagt Förenade Arabemiraten inte ville vara med och ersattes de av Island, vilket ju verkar konstigt och borde rimligtvis ersättas av en asiatisk stat ifrån det kvalet och så vidare. Men när det gäller just rättigheter och tv bilder och sådär så har ju det blivit än värre i slutändan. Dels så såldes ju rättigheterna väldigt sent ute i hela världen. I Tyskland köptes de av Sky Deutschland. Idag berättar Stefan Löfgren att Sky Deutschland hade 300 000 tittare på Tysklands matcher. 300 000 tittare i Tyskland. Det är som att ha 3 000 tittare i Sverige. De brukar ha många, många miljoner på sina matcher och nu är de alltså nere på den typen av summor. För att de stora bolagen inte ville lägga de pengarna som rättighetsinnehavaren ville ha. Jag pratade också med Per Karl på Radiosporten idag som berättade att de var nära att få rättigheterna, de var precis inte överens. Men sen så ville Pitch då ha, enligt Per Karl och Radiosporten, hutlösa summor för att sitta på kommentatorsplats på plats här. Per match ville de ha betalt för att kommentera matcherna, vilket Radiosporten tyckte var alldeles för mycket. Och det här är ju trist, för i slutändan så blir ju handbollen en förlorare. Jag är inte internationella handbollsförbundet, för de har redan sålt rättigheten till Pitch och är säkert glada för de pengarna de kammade in där. Men däremot så blir det ju allt färre som ser landslagshandboll från VM och EM, eller lyssnar på den, för den delen, över hela världen. Och det kan ju inte riktigt vara poängen i sammanhanget för handbollen. För handbollen måste ju också inse och förstå att det är en väldigt, det är ingen liten sport, men det är en väldigt mycket mindre sport än många andra som behöver slå ut i vida världen. Och då kanske man ändå ska tänka på att bilder ska visas så mycket som möjligt. Handbollen är, vilket det internationella förbundet borde fatta, inte fotbollen. Inte ens i närheten. Inse det och lägg ribban lite lägre.